Lektion 1. Budgetera för skojs skull. Hej Anna, vet du hur mycket det kostar att gå till den nya nöjesparken? Hej John. Jag hörde att det är runt $50 för ett dagskort. Hoppas det ligger inom min budget. Det är ganska lite för en dag. Jag förstår vad du menar. Men tänk på alla åkattraktioner och attraktioner du får njuta av. Det är sant. Om det inkluderar obegränsad tillgång kan det vara värt det. Har du tittat på några rabatter eller speciella dagar? Ja, jag såg att de erbjuder rabatter för grupper och på vardagar. Det är jättebra. Det kan vara smart att gå under veckan för att spara lite pengar. Definitivt. Plus, det kommer förmodligen att vara mindre trångt då. Exakt. Jag njuter mer av åkattraktionerna när det inte finns långa köer. Samma här. Har du en favoritresa som du är glad att prova? Jag älskar berg- och dalbanor. Spänningen är oslagbar. Vad sägs om dig? Jag är en beundrare av vattenturer. De är uppfriskande på en varm dag. De är roliga. Kom bara ihåg att ta med ett byte av kläder. Bra poäng. Jag ska se till att packa extra kläder och solskyddsmedel också. Smart tänkande. Det är viktigt att vara beredd på en hel dag med kul. Jag kan inte vänta. Låt oss planera vårt besök snart och hålla oss till vår budget. Lektion 2. Nostalgiska minnen. Hej Anna, jag tänkte bara på hur jag minns hur människor var när de var yngre. Hej John. Det är intressant. Nostalgi kan verkligen väcka levande minnen. Exakt! Jag tänker ofta på semester jag tog som barn. Det var så spännande äventyr. Jag kan relatera. Har du ett favoritsemesterminne? Ja, jag minns en resa till stranden där jag byggde det största sandslottet. Det låter kul. Hade du en familjetradition för semester? Vi gick ofta på camping i bergen. Det var ett bra sätt att knyta an till naturen och varandra. Jag älskar camping. Lägereldshistorierna var alltid det bästa för mig. Absolut. Det är något magiskt med att sitta runt en eld, dela historier och skratt. Tror du att dessa barndomsupplevelser formar vem vi är idag? Definitivt. De skapar varaktiga intryck och lär oss värdefulla lektioner. Ja, de påverkar också våra intressen, som resor eller utomhusaktiviteter. Har du hållit några traditioner från din barndomssemester? Jag försöker ta minst en familjeresa varje år, precis som vi brukade. Det är underbart. Att skapa nya minnen samtidigt som man hedrar de gamla är så viktigt. Exakt. Det är ett bra sätt att koppla samman generationer. Vad sägs om dig? Jag tror att jag kommer att starta en tradition av att utforska nya platser med vänner varje sommar. Det låter som en fantastisk idé. Äventyr är alltid bättre med vänner. Jag håller med. Jag kan inte vänta med att skapa fler minnen tillsammans. Lektion 3.
Kommunikationsförmåga. Hej Anna, jag gick nyligen med i en workshop om kommunikationsförmåga. Det är ett bra initiativ. Hej John, det låter intressant. Effektiv kommunikation är så viktigt i alla aspekter av livet. Absolut. Övergripande. Det verkar som om jag prioriterar effektiv kommunikation i mina personliga och professionella relationer. Det är ett smart drag. Vilka specifika färdigheter fokuserar du på i workshopen? Vi arbetar med aktivt lyssnande, tydlighet och icke-verbala ledtrådar. Det är ögonöppnande. Det är viktiga färdigheter. Aktivt lyssnande kan verkligen förbättra förståelsen i konversationer. Visst, jag visste inte hur ofta jag skulle avbryta andra. Nu försöker jag vara mer medveten. Det är en bra övning. Vad sägs om tydlighet? Hur lär de ut det? De betonar att använda enkelt språk och strukturera våra tankar innan vi talar. Det är vettigt. Att vara tydlig hjälper till att förhindra missförstånd. Hur går det med den icke-verbala kommunikationsdelen? Det är fascinerande. Vi lärde oss hur kroppsspråk och ögonkontakt kan förmedla förtroende. Definitivt. Människor tar ofta upp dessa ledtrådar mer än ord. Har du märkt några förändringar redan? Ja, jag känner mig mer engagerad i samtal och människor verkar svara bättre. Det är fantastiskt. Det låter som om du gör stora framsteg i din kommunikationsresa. Tack, Anna. Jag är glad att fortsätta öva och förbättra ännu mer. Lektion 4. Äventyr väntar. Hej Anna, har du hört talas om de aktiviteter som finns på badorten? Hej John, ja. Jag hörde att du kan snorkla, surfa eller utforska de närliggande öarna. Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat prova snorkling. Snorkling är så kul. Du får se alla färgglada fiskar på nära håll. Exakt. Tycker du att jag borde ta en lektion innan jag provar det? Det kan vara en bra idé, särskilt om du är ny på det. Säkerhet är viktigt. Det är sant. Och hur är det med surfning? Har du någonsin provat det? Jag har. Det är utmanande men spännande när du fångar en våg. Jag kan föreställa mig. Jag skulle nog falla mycket först. Oroa dig inte. Alla faller när de börjar. Det är en del av inlärningsprocessen. Det får mig att må bättre. Vad är din favoritaktivitet på stranden? Jag älskar att utforska tidvattenpoolerna. Det finns alltid intressanta varelser att se. Det låter fascinerande. Jag skulle gärna gå med dig för det. Definitivt. Det är som ett litet äventyr på jakt efter havsliv. Jag kan inte vänta med att få uppleva alla dessa aktiviteter. Det blir en oförglömlig resa. Visst. Låt oss göra en plan för varje dag så att vi kan göra allt. Bra idé. Vi kommer att ha den bästa strandsemestern någonsin. Lektion 5.
Första dagen i skolan. Hej Anna, jag tänkte precis på min första dag i skolan. Jag kände mig väldigt liten. Hej John, jag minns den känslan. Det kan vara överväldigande, eller hur? Absolut. Min mamma och jag gick in i skolan och jag var så nervös. Jag var också nervös. Hade du någon som kunde hjälpa dig? Ja, min mamma presenterade mig för min lärare, vilket fick mig att må lite bättre. Det är trevligt. Att träffa läraren först kan hjälpa till att lindra viss ångest. Visst, jag minns att jag tittade runt och såg så många nya ansikten. Det kan vara skrämmande. Fick du vänner snabbt? Inte direkt. Jag var blyg först, men så småningom fick jag vänner under paus. Recess är alltid en bra tid att få kontakt med andra. Vilka spel spelade du? Vi spelade tag och utforskade ibland bara lekplatsen. De var de bästa. Har du någon favoritplats på lekplatsen? Ja, jag älskade gunnorna. Det kändes som om jag flög. Jag älskade bilderna. Att köra ner var så kul. Det låter som om vi hade liknande erfarenheter. Skolan kan vara mycket roligt. Definitivt. De tidiga dagarna hjälper till att forma vår kärlek till lärande. Jag håller med. Det är fantastiskt hur dessa minnen stannar hos oss. Lektion 6. Att lära sig nya färdigheter. Hej Anna, jag har plockat upp några praktiska färdigheter nyligen. Hej John, det är fantastiskt. Vilka färdigheter har du lärt dig? Jag tittade på några handledningsvideor online om grundläggande träbearbetning. Det låter intressant. Vad har du gjort hittills? Jag byggde en liten hylla för mina böcker. Det var utmanande men givande. Uau, det är imponerande. Tyckte du att tutorials var till hjälp? Definitivt. De förklarade varje steg tydligt, vilket gjorde det lättare. Jag älskar online-tutorials. De är ett bra sätt att lära sig i din egen takt. Exakt. Jag vill också prova på att laga några nya recept. Matlagning är en fantastisk färdighet. Vilka recept tänker du på? Jag vill börja med hemlagad pasta. Det ser så läcker ut. Det låter kul. Att göra pasta från grunden är en stor utmaning. Jag hoppas att jag inte förstör det. Har du provat några nya recept på sistone? Ja, jag gjorde nyligen en stekpanna med färska grönsaker. Det var snabbt och välsmakande. Det låter hälsosamt. Jag borde prova fler grönsaksrätter. Absolut. De är inte bara bra för dig utan kan vara riktigt smakrika. Jag är glad att fortsätta lära mig och förbättra mina färdigheter. Jag också. Det är fantastiskt att se hur mycket vi kan uppnå med lite ansträngning. Exakt! Låt oss fortsätta dela med oss av det vi lär oss på vägen. Lektion 7. Feedback och tillväxt. Hej Anna!
Vad tänker du på idag? Hej John. Jag har nyligen granskat din rapport och jag har några tankar att dela. Självklart. Jag uppskattar din feedback. Vad tyckte du? Sammantaget var det väldigt välskrivet. Jag märkte dock några områden som kunde använda mer detaljer. Det är bra att veta. Vilka delar tycker du behöver förbättras? Introduktionen kan vara starkare för att fånga läsarens uppmärksamhet. Bra poäng. Jag kommer att arbeta med att göra det mer engagerande. Vad mer? I analysavsnittet skulle lägga till fler exempel klargöra dina poäng. Jag förstår vad du menar. Specifika exempel kan verkligen öka förståelsen. Exakt. Det hjälper läsaren att få bättre kontakt med dina idéer. Jag kommer definitivt att ta hänsyn till det. Har du några andra förslag? Kanske överväga att ändra layouten för att göra den mer visuellt tilltalande. Det är en bra idé. En tydlig layout kan göra stor skillnad i läsbarhet. Visst, jag är glad att se hur du reviderar det. Tack för dina insikter. Konstruktiv kritik är värdefull för tillväxt. Absolut. Vi drar alla nytta av feedback för att förbättra vårt arbete. Låt oss fortsätta stödja varandra i våra projekt som detta. Lektion 8. Matlagningstips. Hej Anna, jag försöker laga lite broccoli. Hur länge lagar jag det? Hej John. Du bör laga den i cirka 8-10 minuter tills den är öm. Förstod det. Ska jag ånga det eller koka det? Ångning är vanligtvis bättre. Det hjälper till att behålla mer näringsämnen och smak. Det är vettigt. Har du några smaksättningsförslag? Lite salt och peppar fungerar bra, men du kan också lägga till vitlök för extra smak. Vitlök låter utsökt. Ska jag lägga till det i början eller slutet? Bra tips. Vad sägs om att servera det? Några idéer? Du kan servera den med en dropp olivolja eller en pressad citronsaft. Det låter uppfriskande. Jag kommer definitivt att prova det. Perfekt. Broccoli är så mångsidig. Du kan använda den i sallader också. Jag älskar sallader. Vilka andra grönsaker rekommenderar du? Morötter och paprika ger bra färg och krunk. De låter underbara. Jag ska göra en färgglad sallad. Njut av din matlagning. Det är alltid kul att experimentera i köket. Jag håller med. Jag kan inte vänta med att smaka på min skapelse. Lektion 9. Enhetens kraft. Hej Anna, jag tänkte på framtiden och hur viktigt enhet är för att göra positiva förändringar. Hej John, absolut. Det visar definitivt kraften i enhet och att stå upp för det du tror på. Rätt! När människor samlas kan de uppnå så mycket mer.
Exakt. Har du sett några nya exempel på detta i aktion? Ja, jag tittade på en dokumentär om samhällsorganisation för miljöskäl. Det låter intressant. Hur kom de samman? De höll möten för att diskutera sina bekymmer och planerade lokala saneringsevenemang. Det är ett bra sätt att mobilisera människor. Såg de några resultat? Ja, deras ansträngningar ledde till en renare park och ökad medvetenhet om föroreningar. Det är fantastiskt hur små åtgärder kan leda till betydande förändringar. Det visar hur individer kan göra skillnad när de är enade. Tror du att sociala medier spelar en roll i detta? Definitivt. Det hjälper till att sprida medvetenhet och ansluta likasinnade individer. Jag håller med. Kampanjer kan snabbt nå en större publik. Men det är viktigt att se till att informationen som delas är korrekt. Ja, felinformation kan leda till förvirring och splittring. Det är därför kritiskt tänkande är så viktigt i den digitala tidsåldern. Exakt. Vi måste utvärdera källor innan vi vidtar åtgärder. Låt oss fortsätta diskutera hur vi kan bidra till positiv enhet i vårt samhälle. Lektion 10. Konsten att trycka. Hej Anna! Visste du att det i New York 1840 fanns en stor marknad för dekorativa tryck? Hej John, verkligen. Det är fascinerande. Vilken typ av tryck var populära då? Det inkluderade landskap, porträtt och till och med scener från vardagen. Jag kan föreställa mig hur människor ville försköna sina hem med konst. Exakt! Människor som inte hade råd med originalmålningar köpte ofta dessa tryck istället. Det är vettigt. Det gjorde det möjligt för fler att njuta av konst i sina hem. Ja, det demokratiserade konsten och gjorde den tillgänglig för massorna. Påverkade dessa tryck några konstnärer vid den tiden? Definitivt. Många konstnärer började sin karriär med att skapa tryck för bredare publik. Det är intressant. Det är fantastiskt hur konst kan utvecklas från sådana marknader. Rätt! Och teknikerna som användes för tryckning var ganska innovativa då. Vilka tekniker använde de? De använde ofta litografi, vilket möjliggjorde detaljerade bilder och massproduktion. Litografi låter spännande. Jag skulle gärna lära mig mer om hur det fungerar. Det är en fascinerande process där en bild ritas på en platt sten eller metallplatta. Jag insåg inte att det var så komplext. Vad hände med marknaden för tryck senare? När fotografering blev populärt minskade efterfrågan på dekorativa tryck. Det är förståeligt. Fotografering gav ett nytt sätt att fånga och dela bilder. Det är sant, men tryck har fortfarande en speciell plats i konsthistoria. Absolut. De representerar en unik form av kreativitet som förtjänar uppskattning. Låt oss utforska mer om konströrelser som påverkade grafik.
Lektion 11. Utforska naturen. Hej Anna, jag funderade på att besöka Forest Creek National Park i helgen. Hej John, det låter som en bra idé. Vad vill du göra där? Jag skulle gärna vandra och utforska stigarna. Jag hör att landskapet är vackert. Det är det verkligen. Utsikten från stigarna är hisnande. Har du kollat spårkartorna? Inte än, men jag planerar att göra det. Jag vill välja en rutt som passar min kondition. Smart drag. Det finns spår för alla färdighetsnivåer. Föredrar du lätta promenader eller utmanande vandringar? Jag tycker om en bra utmaning, men jag vill inte överdriva det på min första resa. Det är vettigt. Att börja med ett måttligt spår är ett bra sätt att njuta av upplevelsen. Exakt! Jag vill också ta min kamera för att fånga vilda djur och landskap. Det är en fantastisk idé. Parken är hem för så många unika djur och växter. Jag kan inte vänta med att se dem. Har du några tips för att fotografera naturen? Ja, försök att skjuta under den gyllene timmen. Tidigt på morgonen eller sent på eftermiddagen, för bästa ljus. Bra tips! Jag kommer att ha det i åtanke. Finns det några andra aktiviteter du rekommenderar? Definitivt. Ta med en picknick att njuta av medan du är omgiven av naturen. Det är så uppfriskande. En picknick låter perfekt. Jag ska laga lite snacks och drycker. Glöm inte att packa mycket vatten också. Att hålla sig hydratiserad är nyckeln. Bra poäng. Jag ska se till att ha tillräckligt. Jag ser verkligen fram emot den här resan. Jag också. Naturen har ett underbart sätt att förringra våra andar. Jag håller med. Låt oss planera en resa tillsammans någon gång snart. Lektion 12. Salladskapelser. Hej Anna, jag funderade på att göra en sallad. Du kan lägga massor av olika grönsaker i den. Hej John, det låter gott. Vilka grönsaker gillar du att inkludera? I mina sallader gillar jag sallad, tomater och gurkor. Då lägger till bra krung. Det är bra val. Jag älskar också att lägga till paprika för lite färg och sötma. Bra idé. Har du några andra favoritsalladsingredienser? Jag tycker om att lägga till morötter och rädisor för extra smak och konsistens. Det låter gott. Jag har aldrig provat rädisor i en sallad. Hur smakar det? De har en fin pepprig smak som tillför lite zing. Du bör ge dem ett försök. Jag ska. Vad sägs om dressingar? Har du en favorit? Ja, jag älskar en enkel vinägrette gjord med olivolja, vinäger och en touch av senap. Det låter uppfriskande. Jag brukar bara använda rankdressning. Rank är populärt. Den är krämig och passar bra med många grönsaker. Det gör det verkligen. Tror du att det är en bra idé att lägga frukt till sallader?
Absolut. Frukt som äpplen eller jordgubbar kan ge sötma och balans. Jag har aldrig tänkt på det. Jag måste experimentera med frukt i min nästa sallad. Definitivt. Sallader är så mångsidiga. Du kan blanda och matcha ingredienser. Jag älskar det. Det gör det enkelt att skapa något nytt varje gång. Exakt. Låt oss dela våra favoritsalladrecept med varandra. Bra idé. Jag kan inte vänta med att prova dina förslag. Lektion 13. Fitness Essentials. Hej Anna. Jag har funderat på min träningsrutin. Vad tar du med dig under dina träningspass? Hej John. Jag ser alltid till att ta med en vattenflaska för att hålla mig hydratiserad. Det är smart. Att hålla sig hydratiserad är så viktigt. Tar du med något annat? Ja, jag tar också med en liten handduk för att torka av svett. Det hjälper mig att känna mig mer bekväm. Bra idé. Jag brukar bara använda min skjorta, men en handduk låter mycket bättre. Det är det verkligen. Och jag gillar att ha några hälsosamma mellanmål till hands, som nötter eller en proteinbar. Det låter jättebra. Jag känner mig ofta hungrig efter träning. Vilka snacks rekommenderar du? Jag älskar Trail Mix. Det är en bra blandning av protein och energiförstärkande kolhydrater. Trail Mix låter perfekt. Gör du din egen eller köper du den? Jag brukar köpa den, men jag har gjort min egen med olika nötter, frön och torkad frukt. Det är en rolig idé. Jag kan försöka göra min egen mix. Några andra träningstips? Definitivt. Att lyssna på musik kan verkligen motivera dig under dina träningspass. Jag håller med. Jag älskar att skapa spellistor med optimistiska låtar. Vilken är din favoritträningslåt? Jag gillar verkligen Eye of the Tiger. Det pumpar mig alltid upp. Klassiskt val. Jag kan lägga till det i min spellista. Föredrar du att träna ensam eller med en vän? Jag gillar båda. Att träna med en vän kan göra det roligare, men soloträning är bra för fokus. Det är sant. Att balansera båda kan hålla saker intressanta. Låt oss träna tillsammans någon gång. Lektion 14. Kustäventyr. Hej Anna. Jag har funderat på vår nästa resa. Vad sägs om att utforska kuststäder? Hej John. Det låter som en fantastisk idé. Kuststäder erbjuder vackra stränder. Absolut. Jag älskar ljudet av vågorna och den friska havsluften. Jag också. Dessutom finns det ofta bra fisk- och skaldjursrestauranger i dessa städer. Det är en bonus. Har du en favoritkuststad i åtanke? Jag har alltid velat besöka Cape May. Det har charmiga viktorianska hus och vackra stränder. Cape May låter perfekt. Jag har hört att solnedgångarna där är hisnande. Det är de verkligen. Att titta på solnedgången över havet är så avkopplande. Jag kan föreställa mig.
Vilka aktiviteter tycker du att vi ska göra medan vi är där? Förutom att slappa på stranden kan vi prova kajakpaddling eller paddleboardning. Kajakpaddling låter kul. Det är ett bra sätt att utforska kusten. Exakt. Och vi kan till och med se några delfiner om vi har tur. Det skulle vara fantastiskt. Har du gjort några vattensporter förut? Ja, jag har provat paddleboardning. Det krävdes lite balans, men det var så kul. Jag skulle gärna ge det ett försök. Finns det några andra kuststäder du rekommenderar? Vad sägs om att besöka Monterrey? Den har fantastisk utsikt och ett berömt akvarium. Monterrey låter otroligt. Jag har alltid velat se havssuttrarna där. De är bedårande. Låt oss planera en rutt som inkluderar både Cape May och Monterrey. Bra idé. Ett kustäventyr låter som den perfekta tillflyktsorten. Lektion 15. Planer för tidig uppstigning. Hej Anna, jag måste ställa in ett väckningssamtal klockan 6:00 för vår resa. Hej John, säkert. Jag ordnar ett väckningssamtal för dig. Är du upphetsad? Absolut. Jag kan inte vänta med att börja dagen tidigt och få ut det mesta av det. Tidiga morgnar är bäst. Det är något uppfriskande med att vara uppe före alla andra. Jag håller med. Dessutom får vi mer tid att utforska innan det blir trångt. Exakt. Har du några specifika planer för vår morgon? Jag funderade på att fånga soluppgången på stranden. Det borde vara vackert. Det låter fantastiskt. Jag har hört att färgerna är fantastiska i gryningen. Ja, och det är ett perfekt tillfälle för några fantastiska bilder. Jag tar med mig min kamera också. Tycker du att vi ska ta med frukost? Bra idé. En picknickfrukost på stranden skulle vara härligt. Jag kan laga några smörgåsar och frukt. Vad vill du? Jag skulle älska en kalkonsmörgås och några färska bär. Perfekt val. Jag ska se till att packa mycket vatten också. Hydrering är nyckeln, särskilt i morgonsolen. Absolut. Efter frukost kunde vi ta en promenad längs stranden. Låter som en bra plan. Jag kan inte vänta på vårt äventyr. Jag också. Låt oss se till att få lite vila ikväll så vi är redo för den tidiga starten. Definitivt. En god natts sömn gör oss redo för en fantastisk dag. Prenumerera, gilla och dela vår kanal. Ditt stöd hjälper oss att skapa mer bra innehåll. Tack!